och välkomna till GTA på Dunderspelar. Och Valdecam, Adrian Cam, Andreas Cam. Jag är inte klar. Cam. Och vem är med oss idag? Ja, men det är lilla UFO idag. Oh, jag har längtat så mycket. Ja, det blev ingenting av förra veckan, men nu är jag klar. Jag kan säga att våra tittare har ju längtat också. Ja, de gillade väldigt mycket avsnitten du gästade. Ja, nu får ni berätta vad vi ska göra här, för jag har ingen koll. Ja, vad ska vi göra för någonting, Andreas? Vi ska förstöra Adrian som sitter i en tank. Men ska Och fy fan! Och Adrian ska försöka förstöra oss. Men det där var inget bra! Nej! Men då måste vi alltså ha typ... Vi har sticky bombs. Alltså, vad gör jag? Jag körde in i jävla... Du, jag kör på dig nu. Ja, okay, ni ser Adrians liv där nere till höger. Ah, ni får spåna igen. Okay. Ja, just det. Jag trodde jag hade vunnit för att jag ganska enkelt, ansträngningslöst nästan, men hade dödat det. Nej! Du ska klara det i 3 minuter, tror jag det. Ja, men snälla Petronella. Höj upp det till 6 minuter. Alltså, det var ju inte bra att jag trodde att det skulle regna. För att man sladdar ju som tusan. Oj, alltså jag kör ju in i grejer hela tiden. Du, bort med dig. Andreas, hur kändes det där? Det kändes bra. Varför det? Det var lite skönt, pirrade i magen sådär. Okej, sådär, nu vänta. Jag har ju snurrat runt den här så att det är helt sjukt sådär. Nu. Men vad, kan vi krocka på dem eller? Jag tror vi kan kasta stickis. Ja, såklart. Har du försökt krocka in i honom, UFO? Nej, men jag letar efter flygplan så man kan spränga skiten. Jaha. Ja, du kan inte hoppa ur bilen i alla fall. Men du måste ju ha köra med vast här, så. Alltså grejen är att jag är typ... Jag hittar inte Adrian. Du ser ju han på kartan. Det är jag som är stridsvagnen, Walter. Ja, den röda stridsvagnen på kartan. Stridsvagnen. Alltså, stridsvagnen! Kör inte in i mig, jag är ju hård som där, sten. Där, nu ser jag Adrian. Han kommer aldrig kunna ta mig. Adrian kommer ju vinna det här. Jag låste upp en tatuering. Du hittar honom och förstör honom. Ja, nu jävlar! Find, destroy, fucking... Nej, ring! Jag kunde inte åka in där. Nej, men sluta. Nej! Alltså, det är jättesvårt. Det är svårt. Men jag har fastnat. Alltså, jag kör in i allting. Kan jag ändra kläm? Ja, men det kan jag. Men i... Har du fastnat? Med? Ja, jag har fastnat med typ med den osynliga grejer. Ja, men det är inte okej. Okay. Va? Nej, jag fick bara en. Ja, jag tänkte... Vad fan hände där? Okej, nu så... Ska vi köra så här någon samlad taktik? Alltså, vem är du som överlever allting? Ta den från alla håll bara. Ja. Okej, jag kan... Nu är vi två personer, så det är bra. Jag kan vara lite bussig och stå still här. Jag sprängde mig själv. Bam! Nej, men jag kastade över! Jag står still nu för att vara lite tillmötesgående. Är det tillmötesgående? Japp. Ja, nu är vi alla tre här. Nu jävlar! Alltså, ni vet ju om att jag kan skjuta. Ja, vi vet om det. Nej! Oh, nu rullar E-Type med Campione här. Campione, Campione. Kommentera i kommentarsfältet om ni vill se E-Type i GTA-serien. Ja, det är inte säkert vi kan fixa det, men vi kan skicka ett mail. Han har väl ingenting att göra nu för tiden. Nej, jag tänker med det. Han har väl en restaurang eller två. Han har ju någon sån här vikingatema. Jaha. Men då skulle man ju köra att man delade skärm med honom över Skype. Han får sitta och kommentera det man gör. Och sen sitter han hela tiden och skriker KAMPION! Tänker jag mig. Come on up. Det hade ju varit en gäst som jag hade varit jätteglad över. Jag hade skrattat så gott. Okej. Jag tänkte bara dela med mig mina känslor. Får man inte det? Ja. Det får man. Jag är stridsvagn igen. Amen. Amen, vem fan vill ha Adrian i en stridsdelavagn? Stridsdelavagn då? Jag tycker det var svårt att träffa med stickerbomsen eller vad det är. Ja. Det var svåra som fan att träffa. Ja, det var det. Men nu kör vi! Ska vi försöka lura honom med att vi åker så här, men shit, du kan träffa. Sen bara vänder vi och åker iväg. Jag vill lura honom genom att säga saker. Adrian, vi kommer inte mot dig. Adrian! Akta dig bakom dig, bakom dig. Du skulle kunna... Ja, men vad fan, det är för lätt. Nej! Det var bra. Det där var inget bra, Adrian. Vad känns det? Känns det som det kliar lite under huven? Jag vet, alltså... under huven? Nej! Inte mig! Fy! Dum! Ja då! Hur känns det, Adrian? Adrian! Adrian, du har lite liv kvar. Vad säger man? Sämst jävla spelare.
Okej. Okay. Jag kan inte gå ut ur bilen. Jag ska ju ta flygplanet. Nej, Adria. Alltså det, trixet är ju att försöka komma så nära som möjligt och sen bara mosa med sticky bombs och sen försöka spränga innan man blir självsprängd. Man kommer dö. Och jävlar, där ramlade ner lite lyktor. Där är Walter. Vi måste åka till Sam. Åh, Adam död. Eller? Nej, jag har pyttelite liv kvar. Ja, nu kör vi. Jag brinner. Kolla, jag åker in på. I honom och sprängs. Jag ska åka och gömma mig nu. Nej, får inte. Finns det någon kvalificerad mekaniker här som kan reparera en liten stridsvagn? Här kommer byggare Bob. Nej! Ja då. Jävlar. Jag blev glad. Nu antar jag att det är ni som hör kampionen. Jag blev glad. Eka lite så i bakgrunden. 5000 dollar. Vet du vad jag ska göra med det? Jag ska köpa en BMX. Jag ska köpa en platinaalbum inglasad av E-Types andra studiealbum. Ja just det var kul att hålla till det GTA. Man kunde köpa det. Ja, till sin villa kan man. Ja, hänga upp på väggen och så. Ja, resten är så att säga historia. Ja, faktiskt. Det är faktiskt historia. Jag älskar laddningstider. Det är det bästa med spelet, men det är typ halva spelet är laddningstider. Nu ska vi se, vem är det som Walter? Okej, det verkar vara den som jag vet inte. Vänta, är det nu ska vi se. El Valterino. Kan vi få lite latinamerikansk musik? Hur fan detonerar man de här jävlarna? G. Jag bara sätta ut dem. G. Oh, där nu jävlar. Okej. Okay. Kom igen, squadron. Nu tar vi honom. Hur skjuter man då? På skjuta knappen. Ja, men herre jävlar. Tror jag vet vad den knappen vill vara. Nej. Ja, bam! Alltså, Adde jäklar. Det var enkelt. Adde är du. Bam! UFO är du! Jaro, när du? Nej, då. Förlorade du liv? Där är Adde du. Du kan inte kalla båda för Adde, hörru. Ja, men Adde och Ande. Andy. Andreas är Andy. Fan vad lätt ni är. Så jävla lätt. Walter, kolla in den här då. Skills. Vadå skills? Jag ser den. Där dör den borta. Lätt. Jag hatar dig. Ja, det är UFO. UFO, visste du inte att jag var en tank? Fan. Jättelätt att döda den är du. Såg inte jag. Nu är du en liten bil. Ja, men vad fan. Så lätt, Adrian. Kolla på när jag åker på hoppet. Jag försöker smyga på lite bara för att. Vi måste åka tillsammans. Nej, gör inte det. Det måste jag göra. Sluta samarbeta, då kanske ni kan göra ändring i USA. Okej. Okay. Nej, jag fastnar på tak. Jag ramlar ner nu. Pang! Nej, vänta va? Jo då, där har vi en träff. Nej, ingen träff. Jo. Nej, vänta. Nej. Samarbeta inte! Sluta! Sluta samarbeta! Nej, okej, den hann inte sprängas. Fan! Nej, sluta! Men sluta med det där! Nej, din lilla! Ja, jag är inte liten, jag är en hel jävla tank ju. Ditt gamla herke. Ditt åbäke. Herkepåse. Jag har en sticky bomb med ditt namn written all over it. Men Andreas, sluta vara så snabb emo. För du. Men jag är inte bara snabb. Du är också död. Jag är mo också. Jag är inte bara tandläkare. Jag är mamma också. Vad är det för någonting? Gammal tandläkarreklam, såhär tandkrämsreklam. Alltså finns det någon som bara är tandläkare i livet? Alltså bara såhär vaknar upp på tandläkarmottagningen och bara, men nu ska jag tandläka. När man skriver på papperna, bara, du får lämna ifrån dig din dotter. Vad tog Walter vägen? Du hackar ju bort ju! Ja, det är då som kolla på den här då. Bam! Va? Jag fick det. Vad är tusan? Vem har suttit ut massa stenar i en militärbas? Jag tror de faktiskt har designerade stenborttagare när de sätter upp en. Ja, där dör du! Jarro, hur känns det, vad du? Vi måste ta honom snart. Nej, jag åker 14 där. Sekunder kvar, kom igen skvadronen. På min skärm så vann vi. Va? Det står winner, duel the gaming. Har du droppat ur kanske? Det är bara jag och Adrian här. Nej! Fan! Åh nej, det är en till Adrian. En ja, till. Du är ensam här. Nu är över. Du får ju snuvighet playlistar jag får. Nej, UFO, får inte quitta. Var det där rage quittade du? Ja, jag bara fuck this shit. Uffe.
Vad gör du då? De har kallat dig för Uffe förut. Nej. Uffe. Jo, det är plås vad skrivet där kan du. Det är ju en briljant smeknamn, Uffe. Ja. Ja, men då invitar vi dig igen då. Hej och välkomna till dig. Varför lyfter det planen? Jag vet inte, jag ska försöka skjuta ner den där jävla maffagen. Det är någon som skjuter i luften! Sluta, ja, de når inte fram. Så Adrian är tank igen. Och vad är tanken? Jo, att han ska dö! Han ska dö! Ta mig an! Woohoo! Jävlar, i luften! Missar jag. Åh, nej! Aj! Tjena mitt bena! Tjena mitt bena! Du, jag tacklar den där lilla valp på mobilen så jävla hårt. Skrammel och brak. Fan, skrammel och brak. Jag sprängde. Hejsan! Hej! Sköt! Vad är det bygger bomb, ni vill säga? Mullemäck. Mullemäck brukar säga. En grunka. En grunka. En grunka, men titta en grunka. Nej, men se en grunka. Jag gillar hur han är så här helt. Han bara, ja, men nej, men se Lennart Jäkel har fått jobb. Borde göra. Förlorade ditt liv där, Adrian? Nej. Jo. Nej, sluta ljugsa. Pund! Men, alltså, Andreas! Nu jag lever. Adrian är död. Tjena Uffe, tjena Uffe. Jag dog Uffe, för dig Uffe. Fan! Aj! Ja, ra! Jag har jättelite liv kvar. Ja, nu det är en höfttackling så han död. Ja. Åh, Adde! Adde! Nej! Jarra! Var det någon som... Nu var ni på riktigt! Oh! Var det någon som gjorde någonting, eller var det bara jag som exploderade av elden? Jag tror det var du som exploderade. Ja. Jag själv dog, alltså. Du var en losser. Du är en losser. Det är ingen E-Type för mig. Nej, du får nog gå hem. Undrar om våra tittare är bekanta med E-Type. Jag vet inte. Vem känner inte till E-Type? Jag vet inte. Gå upp och gå ifrån den här videon och sök på E-Type istället. Men grejen är att om du googlar E-Type så kommer du bara upp. Jag gjorde det förut för att jag skulle ha bilder på honom till en annan video. Nej, men jag tänker på YouTube. Ja, E-Type music video. Men om du googlar E-Type, det kommer bara bilder på några jävla bilar. Jaha. Jätteirriterande. Så att antagligen så har ett bilmärke blivit mer känt än själva. Eller så de bara, hej, vi har ingen namn på vårt bilmärke, men det finns en asbra svensk artist som heter E-Type. Han är en riktig E-typ. Ja, skit på det. Han var ju före internet med E. Ja. Nej. Nej. Jag säger skit på det, du säger nej. Det är så man löser ett dåligt skämt. Man säger bara så här, nej. Alltså jag säger upp mig från det här skämtet. Ja. Tänk om man skulle dra ett dåligt skämt på jobbet och det är så dåligt och det bara trasslar in sig så här, så man får lov att säga upp sig. Jag går hem idag. Jag går hem idag och jag kommer inte tillbaka. Det var det sista för ni har hört från mig. Men Adrian, så dåligt skämt var det inte. Jo, men jag tyckte det. Jag hade jättehöga förväntningar. Så jag packade ur mitt skåp och sen så syns vi aldrig mer. Sanchez. Oj. Vem är det som är Adrian då som ska vara i den här pansarvagnen? Japp. Det är jag. Okej, vad ska vi ha för outfits? Ja, men vi kör... Aha. Va? Okej. Där är outfits. Ja, men vi kör terrain. Det ser lite så här... Ja, det är tufft. Mad Max ut egentligen. Jag fick creeper skin på mig. Uff. Ja, vad roligt. Jag har en moped. En moped, ja. Vänta. Gizmo Cam! Nej. Okej, jag erkänner... Ja, det var jag som gjorde ljudet. Du ljög. Ja. Jävla ljugsare. Ljugsare? Det låter som du säger ljugge nästan. Ja. Nej, det säger jag inte alls. Jag skulle aldrig... Jag säger... Alltså, det är nya ordet för ljuga. Ljugs. Ah, okej. Okay. Aj! Jag blev påkörd. Jag skadades du där. Jag förlorade jättelite liv i alla fall. Men jag förlorade liv. Ni antar alltid att jag är elak. Okej. Okay. Ja, du förlorar inte mycket av de här bomberna, känns det som. Nej. Jag har fastnat bakom en silo. Alltså, kan jag sätta den där? Nej. Kan jag... Ser du hur du lobbar grejer? Vad fan? Vilka det? Jag vet inte. Nu så tar vi honom, grabbar. Han är ju bara en tank egentligen. Nej, jävla nörd. Ja, jag vill köra över för det, men det gick inte. Nej, han satte på mig. Där tar du den. Skärpning nu. Nu får du... Blammo! Här har du den. Jag sköt Uffe. Oh! Adrian, du räddade mig, Andreas. Nej!
Det är så jävla onödigt att rädda mig för jag dör 5 sekunder efter. Det är nu jag kommer dö av ett krokben eller någonting. Jag är helt nere för räkning. Du kommer väl sprängas automatiskt eller av den där kanske. Jag tänker mig att någon så här kastar sig framför presidenten och tar skottet. Och sen är det liksom den som sköt har 2 skott, så han kan bara skjuta en gång till. Men det är vissa saker som gamla Simpson har gjort är ju briljant. Vadå? Det är någon så här Jebediah Springfield som de hyllar, som tog en kula för presidenten. Ja. Presidenten blir skjuten med typ 8 skott så här, tuff, tuff, tuff. Och sen så 9:e skottet kommer han och slängs fram för att ta. Så jävla roligt. Simpsons var bra förut. Ja, kontroversiellt. Ja, fast det är det väl fan inte. Va? Och säga att Simpson var bättre förut, det är ju verkligen kontroversiellt. Jo då, det är politiskt inkorrekt att säga. Hoppas att jag får tanken. Jag har aldrig varit det heller. Jag hoppas jag får vara tanken. Jag fick vara tanken. Ja. Jag tror du dödade mig, då blir du tror jag. Äckelnolla. Jag är duktig. Andreas en äckelnolla. Nej. Jag och hans mamma satt och tänkte bara, vad kan vi kalla Andreas nu i framtiden? Hon bara, äckel. Jag bara, ja men nolla då. Och vi bara, åh, vi kommer ner. Vad är det för konstiga dialekter du får när vi spelar in dunderspelen? Va? Det här är min vanliga dialekt. Mamma och jag kom fram till den på en fredag. Vad ska du ha för dialekt på dunderspelare? Vad kallar de en säger, säg att det är din vanliga. Vad kallar du den här dialekten då? Gaming. Det finns en passage här, Andreas, som du borde åka igenom om du inte är med. Okej, okay. Jag ser den här borta. Nice. Varför åker du runt flygplan på alla de här banorna för? Snyggt. Det är ju kränkt. Fanda, din lilla tank! Mamma var ett flygplan. Min pappa var ett flygplan, han var skjuten av en tank. Min pappas farfar var en pilot. Ja, det där gick inte så bra, eller hur? Jag har bara stått här, jag väntar på Andreas. Men Adrian, okay, det var ju bra, alltid. Då åker jag inte dit då. Ja, okej, jag får act on it, nu får jag. Jag är blad, motorcykel. Aj, så jag blir skjuten av en tank. Nej, men vad gör du, Andreas? Ja, Andreas. Ja, ni har så lika namn så jag tänkte. Brangelina. Ja. Woo! Där fick jag väl ändå Jarra. Jarra, nu får jag dig, ja. Banga, banga. Ja, Walter, jag har valt dig också. Jäklar. Jag vill inte längre. Du vill dö. Vad fan, UFO körde på mig, jag spånar framför. Dr. Snuggles. Vänlig mot människor och djur. Dr. Snuggles. Vänlig mot människor och djur. Dun. Nu lät det som du sa, människodjur. Ja, men det är det de säger. Ja, det är typ det som är i Dr. Snuggles också, ja. Shit vad den serien är trippy. Yep. Jag gillar giraffen på molnen. Han är min favorit. Han luktar så gott. Luktar han gott? Ja. Har du aldrig köpt DVD:n? Får man så här lukt. Men man får med det chacket som writersen tog. Det är chacket. Så man kan känna lukten av så här. De var nya Dr. Snuggles DVD:n. Du kan känna lukten av det. Bara ta lite Pauls chack. Dr. Snuggles, här kommer han så. Han skrapar lite på DVD-talet. Försöker ta mig nu då. Hoppa ner från. Åh nej, du kommer ju ta mig. Aj. Too easy. Fan, jag ramlade av i motorcykel. Ja, men nu är jag ute på asfalten. Vad fan ja, är det? Jag är också ute på asfalten. Du hittar på väldigt mycket smeknamn på saker. Va? Får jag inte det? What is... Nej! Uffe dog. Ja. Nej, men du! Andreas, försök det här då. Walter! Jag är ju nere för räkning. Jaha, man respawnar ifall det där. Andreas var ju för duktig för sitt eget bästa. Ja. Ja, vilket äckel. Ja, men nu. Bam, Andreas, hur kändes det? Ja, det känns bra, jag kommer vinna det här. Ja, det kommer göra det. 5 sekunder. Nej, men vi attackerar dem med allt vi har. Men UFO, dö! Det är svårt. Kom igen, men det är inte svårt att dö, UFO. Uffe vill inte. Du tilltalar honom inte med hans maiden name. Måste tilltala med mitt indiannamn, Uffe. Ulf. Ulf. Ulf SXM. Får du glömma att kolla in hans syslöjdskanal Ulf SXM. Nej, det står och hyvlar. Jag står riktigt träslöjdskanal här i och för sig. Står SXM för sexy man. Ja, det är det. Sexy man. Han är inte bara ett UFO, han är en sexy man. Ulf sexy man. Ja, Ulf, tänk, det skulle vara typiskt en träslöjdslärare att introducera sig så för att jag är 13-åringar. Nej, jag heter Ulf. Jag ska lära dig om en Rubank. Ska även säga en till sak.
Jag är en sexy man. Nej, det skulle han aldrig säga. Ska, nej. Jag känner Uffe, slöjdlärare. Det är roligt att nästan alla skolor så får man höra från någon som är äldre att träslöjdsläraren kallas för trä-Hitler. Ja, vi hade också trä-Hitler, jag fattar inte. Men det är ju världen så här, och de som säger det, de som är, när vi började med träslöjd, då var man 10. Så sa de som var, gick i sexan och som då var 12 år, som om de hade kommit på det. Då trodde man ju att de hade kommit på det. Ja, för att han var elak, men han var ju jättesnäll egentligen. Ja, precis, var han också. Ja, hon var ju lite knepig, men hon var schysst. Men man trodde ju också att de hade kommit på det som smeknamnet. Men det är ju, det är liksom hemma där du kommer ifrån. Jag vet inte, du pluggade säkert strax utanför Örebro, misstänker jag. Ja, i Fröby. Fröby. Det fan, finns fan inte någon skola i Örebro. Nej, men jag visste att UFO växte upp utanför Örebro. Så jag valde att göra en research. Fan vad sliskigt av dig att göra research på det där viset. Jag antog att de bodde i Sri Lanka under de tidiga åren. Postnumret till Frövi, 718 börjar med. Jajamän, 718-33 tror jag. Ja, kanske. Nej! Alltså Andreas, kan du sluta sikta som en röv? Jag siktar inte man som en röv. Man skjuter inte sina vänner, du måste ju försöka sikta på marken. Men Andreas, ditt jävla, jag gömmer mig bakom bajamajorna! Bajamajorna kan inte skydda dig. Nej, tydligen inte. Vem hade kunnat tro det? Oh, vem hade kunnat tro att bajamajorna inte skulle ge dig ordentligt med skydd mot en pansarvagn? Nej! Kan de bygga rejäla bajamajor? Ja, det är det tänkt. Man tycker. Wow! Vad tyckte fick de? Du? Ja, vi måste gå ihop. Ja, ska vi samlas? Enad trupp, när ingenting händer. Nej, men du. Jo, men nu samlas för en triple kill istället. Oh, jag heter Andreas, jag har självförtroende idag. Ta från olika håll bara. Okej, nu tar vi någon. Nu är det någon som är framme där och inte arbetar i lag. Ja, men jag sprängde så det spelar väl ingen roll. Okej. Okej, jag ser. Måste vi tänka efter det? Vi samlas här någonstans och så. Ja, vi samlas och sen väntar vi ut tiden så han vinner. Jag är jävla nördar. Det är en idiot, vad är du? Ja, vi kör det. Men okej. Okay. Jag tänker att jag går fram och säger det. Hallå, skjut på mig, så kommer han försöka bara skjuta. Ja, så gör vi. Sen går jag tillbaka. Jag kommer framför. Kan du köpa en Big Mac till mig? Va? Ja, jag fixat. Bra. Jag vill ha utan pommes frites. Ja, det vill ligga på frites i början. Nej, utan soda också. Där du vill att du ska soda streama hamburgaren. Ja, det kan jag göra. Alltså Andreas. Ja, men röv Andreas, du är en liten flö. En flök. En flök. Det är sådana där äckliga. Ja, de är äckliga. Jag vet inte vad en flök är faktiskt. Jag kan tänka mig att det är en. Ja, nu kommer jag ramla av min hoj. En lök som har legat lite för länge. Nej, Andreas, ditt snusk! Det är det. Jag hittade inte riktigt ordet tidigare. Du kallar snusk. Ja, en liten brödfis är du! En rövsnara. Du är ett snubbo. Jag skulle väl. Vad är en rövsnara, Walter? Varje gång det dyker upp mitt huvud, jag bara, vad är det här för någonting? Jag kan inte ens föreställa mig det. En rövsnara. Det går inte ens att sätta en snara runt röven. Jag tänker det. Jo, det tror jag. Ska vi tacka för det här avsnittet? Ja, det tycker jag. Och säga god dag. Nej. Idiot. Kolla in UFOs kanal, länk ner i beskrivningen. Bådas och kanaler. Duality Gaming och UFO SXM tycker jag. Oj, oj, oj. Ja. Och så får ni en slöjdkanal också. Ulf SXM. Ulfs slöjdar 2000. Ja. Ja. Så kan ni prenumerera mera. Hej då. Hej då. Hej då allihopa.